Henrik Sørensen är första, han visste lite första matchen, spelade lite mer andra. Och en sån stjärnspelare som öste in poäng förra året, i början på säsongen ser han inte alls. Linköping som vann en hel del puckar på det här sättet i första perioden, har Rissande på väg framåt. Tappar han på andra sidan pucken till Hjalmarsson, då kommer Lash med fritt spelutrymme och Lash lämnar över till Hjalmarsson, målskydd i matchen. Lash hittar in framför mål och då är det 3-0 och det bara smäller när Lash-kedjan vinner puck. Och vad Linköping inte får göra, det är att ge den här typen av fördelar i puckkapp till ett redan starkt Frölunda, och Jakob Petersson presenterar sig som målskytt. Ja, det stämmer. Först är det en jättefin spelvändning av Linköping som får komma genom typ av 3-mot-3 flygande här. Till och med någon nästan ett litet övertag. Och sen där chippen ut och så får Frölunda vända i 3-mot-2. Man backcheckar hem. Jag tycker här borde man kunna sortera lite bättre. Vem har vänt? Vem har vänt? Det var för lång tid innan. Jag tror det är Holös som är förseningen där. Så att, nej, där skjuter sig Linköping i foten faktiskt. Den första skottet på mål i andra perioden blir 3-0 för